Nu ska jag visa er hur man gör en reverse loop. Absolut bästa sättet att binda samman linorna. Vi tar en hollow core lina. Jag använder märket Toughline. Jäkligt bra vaxad. Det är bra friktion. Ungefär 60 cm från ändan. Så går ni in med nålen. Det ska vara en nål som är för att göra reverse loops. Går ni in. Inuti. Sakta men säkert. Lite pilligt i början. Sådär. Så trär ni in den. Gör det om man sticker hål. Sådär. Sånt händer. Ungefär till halva. Eller ganska exakt till halva. Så. Ta den här ändan. Öppnar upp nålen. Så. Gör en liten loop. Stänger låset. Och trär in den. Trär över hela linan. Så här. Så ni får ut den så där. Så. Sen vänder ni på strumpan. Så att den går neråt. Så. Där den här går så drar ni upp den ungefär 5 mm. Sen är den linan som är bortåt. Så går ni in med nålen igen. Där. Jag ska ta mina händer i vägen. Trän ni på en bra bit här. Tillräckligt långt bara. För att den lilla snutten ska vara sådär. Sen tar ni den här lilla snutten. Längst bak. Öppna låset. Lägger i den. Stänger låset, trär in den. Och så drar ni in. Man får massera lite här för att få den att gå igenom. Så. Så drar ni ut den där. Innan ni gör någonting nu så tar ni loopen längst ut och i den här biten. Och snärtar till ett par gånger. Så, klart. Och ni har en reverse loop. Absolut det mest hållbara systemet som finns. 100% hållfasthet. Bra!